fan i ens våra söner. Ni fan, ni crabs, 3-3, förstår du? Vi kommer att ta över Sverige. Ungar anar oråd, men ingen här kan motstå det som puttrar i vår kovrå. Vi får skapa magic med knatch, och nu är jag hög som jag var Aki the Mac. En tyrmofin baserad medicin i min kakburk gör att jag slipper lägga energi på ett avbund. Vad skulle söderna till Norge liksom? Allt måste bli så. Finns ingenting som funkar runt i Lisbon. Det här är fucking red light district. Jag hänger med beväpnad tjockis, a.k.a. Shazam! Achoo! Från och med nu ska jag börja varje vers med achoo, för att detta är sjukt. Vatten flödar, orden kommer som ett skott som träffar dig men ändå lär få dig om oss så. Jupp, vad är det du tror? Ge mig en chans för att förklara vad du ger dig emot. Det blir som om jag var en sten i din sko. Det blir som om du satt på death row och jag var el i din stol. Som om du skulle flyga och jag rökte ner din pilot. Som om du var hel idiot som... Jag var redo för mord och du dog. Och på din begravning jag stod och spelade fiol. Cherry fuck! Look for the album now! Crack on disc! Yes, det var det. Yes, vi är på väg istället nu. Vi har med oss lite hjulskapet nu. It is a fucking joke anyway. It is a fucking joke. We know that it's not on the board. We ain't the hug anymore, we're gonna lag anymore. We'll be tough. Lucifer, Lucifer, the morning. Whoa. Okej, okay. Köp mina ord på rea. Vad tror ni jag menar? Ni borde nog veta. För än så länge är jag ingen Moder Teresa. Så rappare de börjar nog och tror jag är rena. Jons rapp den vänder världsväldet. Och jag hänger nu på hållplatsen efter skärkälden. Lägger det på bitet, mina ord bygger olyckor. Fan vad knullar det. Just chillin', just chillin'. Vi är i Norge på hotellrummet. Det är krig! Vi ska döda Nils med skills. Nej, så vad har du? Vänta lite, ja. Vad händer då? Berätta då bara. Okej, okay, kör från Stockholm till Skåne till Göteborg. Bygger broar och röker håll. Försöker bara fylla min kvot. Det är min del av showbusiness. Hiphop är weed och flaskor med old english. Vi är mästerligt grymma med ingredienser som man gör crack up. Som stället i Ryssland. Snälla var tysta, sätt er och lyssna. Tänk att det är jul och jag är Benjamin Syscha. Lilla Edet, landar några timmar, röker håll och spelar in. Yeah, we do this way, yeah, we do this place. On the beat suitable to sing kumbaya. Add a flavor, call a hot vanilla. Cause I'm topping figures, I'm the shit up on your block. And you know I deliver. We get a bumpin' like a booty, look up a donkey donk. And every time she moves her ass, it soundin' like the jungle drum. This we felicious, we the sickest in this business. See me sippin' when I spit a pain and pictures being vivid. Detta här är bomb shit. Se mig glida med min top down. Kriget har börjat och Reefa ockuperar Stocktown. Ingen här är på nivån som Reefa är. Rappmässig motsvarighet till Green Beret. Reefa rör sig som en rörelse med rörelser som bränner hiphop scenen tills den blåser bort som röker. Jag kör Sam på landet, precis hela scenen. Men jag tänkte that dude. Yeah. Jag kommer döda sig. Vi har Facebook och han har dödat sig när han kommer till Reefa kommer döda sig sen. Jag ska försöka fatta vad du säger, va? Okej, hör då. Avstånd är bra, hemmaplan. Det är därför det har varit med mig här när det är hemmaplan. Stig om du vill, jag tar en stöjt. Och vad tyst brukar ni här med tabberik. De slakar sig, det är bara sex av barn. Har räckit en vän av mina vajta bland bombar som barn. Shit!
gränsen. Så går vi all in. Keeper smoke. Vi kommer in och sätter eld på det. We rap, we rap. För vi lägger ner och kickar. Och vi vrider rappen. För från och med nu så kallar ni det. Fuck yeah.